Och hela kan vi ligga i litet sagoskimmer över, men de jagade bort vargar och lejon och skyddade från köld, minusgrader. Och det står att Jesus på samma sätt är vår herde. Han vill värna oss hela det här året och gå vid vår sida. Han är vår sanna herde. Herren är vår herde. Men först alltså, Hark the Herald Angels Sing.